God dag og velkommen til Fodvarpe. Det et synder tullja av det, det tror jeg at en spennende dystevirer i Premier League i kveld. Tror jeg tar det opp, jeg synder fyrer på det, en pluss det jeg fri fra skolen i det, så det passer jeg utrolig vel. Så videre til det. Vi får at hitje at Onkel Søvn som har vært i vikene, og vi får hitje at Lloyd synder etter det første treningen som dere mangler hjem. Og akkurat som ganske eisen sånn, den tar vi ut vera atter, og selvfølgelig så får vi ut eisen i at tippa. Men det aller første skal lykke av vise at dere er mynt her, og lykke greie at dere kom fra. Det er simpelthen til at, altså vi har noen kjelter som vi bruker i fotvarpen og rattelige nekv, og vi sykker til dem overste hjørne, at Dyster.fo, og den søgjen er øyelig å gå til å ta i dysten over spalte, medarbeid spalte, så kan man få inn og hytte hva støvene er. Det leverer eisen jeg synder av hacktølen, må man si, beinleies. Så det er øyelig å gå søgjen til å få inn og hytte hva støvene er i kjemse dysten, og så kjøp vel til å ta i dysten litt ned, så stand til ursliten her, og de får søgjen hver over skorra og god reikost og hendingar som annars har vært dysten, hotnadsbarsk og lyknande. Så en øyla god suja som som sier her og nu, altså i mån til ursligt. Man kan kjøpe fylke leis færa innom kvalitann her og hitje er ursligt hvis man ikke har haft høy mitt om dagen. Det blir vel til så den ena suja vi brukar. Og så det sånn bolt.fo og til den som vi kanskje lener noe mest at her negvi hacktølen, og her altså bæra fotbollstugender eisen her, og funnsuja her, hvis man åhavar i hacktølen, og øron for tansakskild eisen. Hon er meira, sånn, man kan få inn og, ska man säga, lesa sin demar, hvis man interesseras for det. Og så det sjående færre socker. Hon er fantastisk til at kanskje færre, ta et om man ska være atterlydande. Man får in här och så kan jag till dömes hitta efter hva stövan vi är. Att han har första tring i fjör och längt att du tyna. Så hon är öjla god till slukt. Och så är tjärna fotbollssamband till det. Så öll fel i en åksväggen är tar eisne en leverantör till ett här fotvarspe. Ja. Och som du sitter ganska här, heter utgörande lampor som är här vid lötene. Och här är det så inte vi knötter och kör att få fram vid. Att det är till jag, att det är till mynter och skiftemidlen. Och så är jag en tältan här som vi kör så här stiatalver, malsti och vad det måste vara. Och annars hacktullen har fått in här. Så det är öllan är kvar styrra till någon gamla mann som är fötter och i hinna i öllna. Vi är inte ordentligt att uppdatera i mån till det. Vi är smak om det. Men nu börjar det lyckas. Och i löten tar vi så upp en ny en sån poltrykamera kunde säga. Men så här har vi en garage som vi skulle till att göra i stan, så får vi ta studier ute och ha en äckligare möjligare vid gesten och sånt. Men det är lite bojett så här till tänderna för kämmer upp. Ja, men jag hade vi färre spärklet och igång vi själva sändningen. Det var en sån liten intro bara så till det här förnämmelse av hur jag sitter här och manrerar. Vi är till försälja och tjänar till Hackne, sonen som han har hjälpt till. Han har sett allt upp på Gerald Klarst och så tröstar han som går upp med sig och play och så kör det. Och jag har nämnt av fyrdung för att vi alla affärer, alltså beinleis. Och där är det rattliga kött och vi tog att vinna något snacka tog vi affärer beinleis i modell. Så fiskar skulle vi som vi är ner täga upp och så ska det föras från Hesentalen innan tältena. Från tältena i attor ut och ner till en öjlig spittel tog. Så att det var inte lunch så är vi beinleis. Nå. Men låt oss få igång och vi färra till Onkel Söver som var det, så just vi gick. Och här är så att jag vill säga att det är inte speciellt aktuellt, så jag vill säga, men värst att ta fram. Össer Hansen, Givna Tofton, första vänjaren i år som ska man säga lägga fraser.
Og citat fra Øssere simpelthen det. Leikerne har bruk for en vennjere som fotler I orsko og som fører for å vente gongtene. Og her må jeg så bare si at, og det vil jeg si at det kun være vennjere, det verdens straunaste jobb. Det fantastisk at det gongst vel, som handler mynden som vi så gjør Øssere, at det vinna av AB og flyt opp I besteltene. Det så helt ofädligt läckert och gott. Man känner sig som att man inte kan. Man kanske går på förkulla nästan att det gänger väl. Hiv in att det gänger minne väl. Så är det ja, lorsta jobb för sig akkurat som det är. Men det som vi alltid är fantastiskt vi össer det. Det är simpelthen det att han säger simpelthen som är. Att han känner att han är tömter för orske. Och det är en vidkänning som man ska tacka hatten av fyra. Det är inte ordentligt lätt att bläcka fraser. Man vill gärna vara här till någon som ska flöjta för senaste fyra. Så att det är flott. Och så kan man spyrja, ja men var det någon som väntade att detta var att hända? Nej, det var inte som väntade. Så finns det, hörde vi de flesta väntade ganska att det checkas under bättre jobb jag tror. Men jag huxar mer som så att... Hetta er ein period der hat ikki gongur vel, men so kemur ein period der at fer ganga betra. Og tey hugsa at ta var jo hesar her lesson 2 year bin sum er betri or bruka. At í var sanga lutu at fer at koma fyri sig atter, men tøy ein verri fyri oss og Bjarte Trush haldi eg so hevur hann so valt at leggja kontu. Nummer 2 söva och I april te är självande podkletskar som Walter ja spelaren I april och det självande malne som man över skora I april månad och är en viktig part för alla spelare tja oj är föran hanta inte ja jag vet man kallar en check men han går så fint jag då vinstri hand som han kan hava til minnes om et her, og mæren som djævren heter her, henta tjetjen, det bygget, det jo en fyrverande alabar tja kaui. Og han skårer nok ikke lukka nek mal som Pott, men heldig Pott ligger om 120 alt trus, malen her til kappingsen, og nøkker færan, at tre at. Nasta søvan som vi kan ska Och det är inte aktuellt, det är att skala och finna en allöjbara. Jag rönt ju att förna Google för att finna något ut av vad det är för en fyrkvärken från och så. Men jag finner inte ordentligt näka månadgott akkurat jag syns det övning här. Så ja, det är väl det som tar av skala här och inget sätt att det är få ganska åkerna hjälpa till I allöjsparsen. Da sjuste tvær disner skal hev spalt, ta vil jeg si at jeg, at jeg hadde ganske mangla en allerbara. I disse måten så ut og heva det til vantamal som på 2,5 trus alltid der, og sjuste disner måtte det bestreim, det ikke så høyt, men det heva vel enn tvær støver som det samme kunne være farnar inn. Men nu kommer så, kan man si, meira tyngt I sjolvan allops parten tja skala. Og om man fær spela vi litt av en disner her kommande, vidare av det inte, men här börjar sig spänta skala ett till tog. Super, så för att det till vi gjorde ju första tringen också när vi sitter sändning, men vi blev längt från Littner och tar vi färre till nu till så känner det till att kvar ligga liene och imot till vad kanske det gjorde att den första tringen och I fjör. Vi kommer att tala om fram här och det vi suttit det kärande till att Epistreimer har 50 fler än där hade de samma tojar vid I fjör. Vujtjinkur uppe 63 har 3 fler KOI och 0 väster 2 fler och så det 8 trus där här var eller där här ja 0 och HAPE där här var 50 färre mån till fjör efter första tring och NSOI
åttast i farre. Og så stender parentesen her til faktisk de sujene 2012. Så vi sier at det er ikke noe sted at vi har haft en jøkken flere fire. Epstein ligger og trolig vel fire ved sin første sted under løtene. Og det som fem stedene er ikke der finnes jo her som tingene, det gjør vel til. Wichink ligger vel, Psexit ligger vel, KOI ligger og myndelig vel fire. Og Norsk og Vester ligger så leis. Ja, han ble vel fire. Og Bjotte Trusk, ja, der jo i avvis, her var en avvis og avbjørn akkurat løtene, men som vi nevnte jo fremme noen annen, at det kommer vennerskiftet her, og om den effekten for at vise seg på en av vi, det må også bo etter. Og ha på seg fylse litt, og i mån til alt det vi råkner vi, så fem steg nok så nek for det tørre vi kommer til at det var færre. Altså i mån til første plass. Men det kan være at hapjerne venter gongene nå, utan kommer til dysten, og så vi ikke så øyne kreppe prat for tørre vi kommer til. Og det samme kan vi si om NSOI. Og det åttast i færre. Og støvann til Taimon, altså av stedetallene, hun ikke særlig. Nå fører vi vågjør til hvor blitt valgt til, hva skulle jeg si, årsenslig her til. Det vil si i mån til instans som stendte fire i Øtlenes ned, halvøy noen, vi at jeg gjør hva spilleren karakterer, og det vil så si at og hette er der spillerne som sitter her, og vi kan tenke at det er kjøtt i døgnen. Her er Sjønne Rosenørn, og vi maler noen til han, og vi er ofte ja, av vikelinen, kunne vi si. Men her er at man kan skal tenke det opp at det er her er det bare slett ikke samt i mån til det som er ferdig frem. Han, Mæren har jo haft middeløyd i åndsje kjørst, så kan han også si at hjemme han spiller vel på alt og frasser, så ja, det var det godt. Men er det ikke maler man først og fremst skal til at levere nærkere bjergjengar. Så det var det før, men til mulighet til det vi har brøyta, men det en kapittel for seg, og jeg vet at bolt.fo hever akkurat i løten lagt noe ut som vidger malmennar, og det kommer til å oversette at hukte etter, så det at jeg husker at det malmenn som har etter mye noe tids, det nek bedre, eller som malmenn, og ja, men skulle ikke bare si, jeg heter virkelig en annan dag kanskje av Røyna Vidgeren. Og her jeg synes åsamter, men så det alltid det. Og i mån til den frimillen der heva og innstatt er råkningstølene utfra, så det rett. Men for en så spørsmål om frimillen den rett at mete utfra. Og her det ivest nok sånn jeg, for ikke akkurat som det. Før vi til høyre bak, Barur Hansen. Her er ikke ivest du minner vi, absolutt ok. Åtmar Ferre og Heini Miverne til KOI. Her halte jeg heller ikke at det nægget kom etter. Annars halte jeg spiller som har spalt vel annars som Miver gjør. Her er også Hørtur. Og så tog seg omkring jeg Hørtur. Men jeg gikk ikke til å kjøpe nå. Ja, men hvis vi teller alle disse når vi er opp til nå. Hørtur kunne være på. Og Gunnar Vatna kunne være et annet på tilhetsplassene. Men jeg først ikke at protestere i hæsa på at det har vært rett til jeg så lite i vergespillen. Og for så vidt eisen og for å spille boltene frem og sånne vilager. Så vinstrebakker, Patrick da Silva, eisen jeg kan gjøre. Og det her husker jeg eisen at han hever, han er veldig god. Rettelig god ord etter min tid. Så at det plasset er vel eisen oppe seg plass. Så innan mine, Jakob Biskupstø, Andreasen, halt i eisene her i øyne kan komme etter helter. Så han eier plass her, Fyrbils, og det samme vi Mats. At jeg husker eisene at han eier det plass her, spalt vel for hva og gjør seg her distner som er verre. Og så er sin gamle mæveren og bolteren, Sølv Vatnammer, han ligger jo nummer, skal man si, tve av toppskytterlistene. At han fyrer på hatt, så jeg følger litt. Så han, og han er spalt vel, så synes det er så ordentlig vel. Og for alt over til Høgra Vån, kunne vi kalle han. Og her er Odne Fredsberg, helter å ikke komme etter å være laget noen. Ja, han, ja, ja. Hva kan man si som ikke sagt om Odne? Han ser ut til å være ordentlig å komme fire skjater, og heve ved en av allmyndelige tydninger med ikke spiller fire. 4K og i sin søste tve årene, og han heier fantastisk kapengarer i fjør. Men er han av oppattet til kanskje av så mye hatter, det er dere som bender av det.
Og løypa vi så helt i rom til en blei unga mann, Olaf Bararsson. Fikk han en ski i sista disti, og jeg fikk ångkatt i lysene og om hvordan alvorlig det var. Det må være sånn bensje for det at det var alvorlig. Men etter en 18 år gammel dronker som hever, ja, gjort hål i kjekkvind til alt de tør å si, ja. Fantastisk størst talent, og klarer han å ha tungene midt i munnen og arbeidet. Lysene her når jeg tider til hjemme, så kan det røkke utrolig lengt til Olaf. Og her för jag helt inte ett nögrund och så tycker jag att de går gamla vin jag bara borgar här är där lösner här Andras Thompson köp 6 över 1 ja finner men jag alltid att hade det okej vi alla för här Pott ju alla av någon toppskytte och här är som så inte så öjla när jag vet att fylla stå i överhöver till han häver han ger till hans skäl. Alltså det är jag fick först och främst att skåra och eisen jag vara en pastor av eller en station och själva spelen och jag har som man får bottan och asio spalt atterfra till synar villägare. Så hade ett här som tar här var just instant och hette Sean som är näka som era bolt.fo och ses mer är samt vi ödlom till att en mammas plats här. Så efter min tycke så är Mats och Christian Johansson har haft otroliga näkva björkingar och kapingen här till. Här jag kan minnas bara tvär Kjell Rosenörn, tvär björkingar. Och att den ena av er så är öliga viktig. Hon är distan mot er Vujtjinge, nästa statist där spela, tar stövan 1-0-0, Olaf är rymliga lejse tar röda sida och här björkar så har fått bara till. Och hin är så distan mot Rabe som inte var en särskilt stor Björking efter munnen tycker jag. Hyvin att vill säga att jag ser Christian flera distan där han har haft alltså, ja, negva björkar, goa björkar och rejält antidropp. Det som är helt var gale att börja vid, eller gale, ja. Visst jag är en mal var ju helt i noll, ja, så att jag nästan nog till att komma och detta vikligt och instant. Men det var ju inte helt rysst. Christian helt i mal ja, rätt emot skala och det distan som han mätter efter kanske. Det heter vikligt som helst kommer. Då har han gossar en fantombjärdjink och en goa-bjärdjink och plus det lejsa som en mamma ska täcka sig av. Då är jag rymna säker på i mån till det. Ja, men så är det Christian som äger till plåsen. Ja, men hade vi så till en annan där mål där vi färre att täcka sig inte färre och akkurat det som problematiskt. Men troblasen är ganska inte ringare för inte akkurat hur det döma. Hur snäck betyder det att man spelar rymliga väl. Ska det betyda gav sig mer än till att du bjärkar. Det är möjligt att vi kommer här till. Så det är den gamla stötter så att den gott är att det som är uppfärdigt av det viktigaste som Malman är bjärka. Och bjärka lin och kött där. Nu kan stig. Så det var så även datt till. Så är det andra. Och det är som det näkar vi som inte är så öjlig näck. Eller att hävlig näck vid första tring. Alltså hur näck vi spelar måste man säga. Och ett rejsen tycker vi för att bort här. Alltså lokala likar vid minst 200 minuter. Första tring av kappingen 20-22. Så högst 200 minuter är ganska att oiseloid till att döma efter. Man kan veta att ta i måste vi säga stolsläkaren tar först i ett eller mittlar först i ett eller skatter så är det spelare som in och så spelar några noter här. Men är ju omynda med att ganska ta värre. Så vi snackar om tvärd, alltså en distrikt som har 50 noter som du får som noter som plus eller så tar jag tvärd distrikt plus Asindra 3-1. Jag vet inte om det kommer att vara så större, men lugga mycket och det är så något ting vi kan skriva vid om. T-shirt NSOI på första, Wojtjinger 11, HP 8, Skala AP och Bestreimer Tjej, B8 tror jag att det är 6 och B6 och KUI 4. Den nästa som kommer nu här, nu får den sådana urslutning att det är från underfärande omfärre. Men det som är så A-H-vers det är Bjölkjen vi synar av urslutningen. Så vi tar skala upp strämmer till den enda 0-0. Och så stända första touch tjej, hade malrönter, alltså skala, touch rönter. Och tals jag det här det showt ett mål det är det räga målet men touch runt det mot mål och åker räga så kör man det innan förstängnar. Alltså touch till skala och tjej till Epstein och så jag vantar mål här där 0 halvfjärs
skala 0-4-3 til Ebbestreim. Og det vil si at her anker halvst, eller ikke negver halvt store malmøllere av året, og jeg kan nevne at de snakker om Kristian og Bjarging, Paul Kalsberger og Frysberg sin til høyre, og han plukker den utryggende Kristian i og Bjarger, men det er ikke nye insta som står malmøllere, og det ligger kanskje av 0,45 også, 0,04 også over da. Det teller ikke med malkjanse, men det en fantastisk Bjarging. Vurdinger enn så vidt, 3-0 urskilde, Rønter, 11-4, og vantar mål 1,44 til Viking og 0,41 til NSU. B6-3, 0-3 Vester, her 3-0 kjennom Ørstlite, og Rønter var 13-6. Og vantar mål 2,30 og 0,40. ABB8-3, 4-1. Og mål Rønter er ikke stor måneder, her 13-11. Og vantamal 3,00 og 1,103. Så heter det som er nær chanser av vi må til hinetølen vi suttet. Og så kommer vi til klassikeren Klaksvik 2,0 til KOI. KOI første rønter har på tjej. Og så suttet vi her har vi ikke vært negver store malmøleker i høver. Altså 1,9 til KOI og 0,22 til HP. Och här är värst att lägga, här är kanske värst att huxa. KS skorar 2 mål och det är bäge skulle säga längdskott. Och det täljer ju inte, men det skorar på det. Så huxa är kanske att, som vi minnas, som man sa det till. Med andra här på ett klätskar, en tvärhettare. Och här, en till gåa det är någon. Här får kussa den ena in och till halka den kanske bara in. Att det är större målmöjligheter än... Det är chanser som KOI skorar på. Du minns åt nya frysbark som var rakt i muren. Eller räckade muren till Hapi och snöjde man för in. Och hittade så Pavlovic som träckade in motor. Och så räckade 16 meter och plockade han till. Och botten för in. Så det är så... Det, alltså, man som KOI skorar, det täljer inte sig det störst. Och till tycker som kanske inte har fått så ordentligt väl vid i fadvart någon. Är brottspark att dömes. Det har vi råknat som 0,24 i förrjun. Alltså målchans som äter 0,24. Det har vi inte råknat som ett mål. Det är så att det har vi råknat ut. Det är ett brottspörsk vi har inte skorat på. Så finner man det så att det är det i förrjun till 0,24. Tja insatt. Det som så har vi rattar här till är att vi får att hitta efter skora mål. Och vanta mål, först är det inte alldeles i fyra i mån till jakthunden. Det blir nog snabbt haktel, men det ger sig en skit allt. Hvis vi får här, så tar vi till vinster och följer lite. Skåra mål, KOI skåra 20 mål i första trinje. Och Viking 60 igen. Men låt oss hitta efter skåra mål, KOI har skåra 20. Och så får vi över till vanta mål och leta efter KOI. KOI ligger nummer 3 här. 20 mål. Säger vantamål till KOI. Men det här skorar sig ju. Och till er pastus det som nämnde ju Anne, att man skorar på några som inte är möjliga, som kanske inte är en ordentlig möjlighet. Ja. Det är här det ligger. Alltså, det här var skorar fler mål än det var råknar vi, alltså vantamål. Vikingur, 26 mål. Och hvis det inte är ett kvartal ligger av vantamål, då ligger det nummer 1. Det här var 23 i vantamål, så det skorar Trui meira en vantamal sier. Hape, i nuja malon, skora mal, og hva er litt der? Jo, det er litt der 2 til vantamal 21. Det er til å si at her heva skora under det som var vanta utan, altså i mån til malmøleggene. Det er til å si at her har ikke gagn og utsynar malmøleggene nå vel utover hesentølen. B6-3, det er å skora 8 mal, kvar lite tajt till vantamål. Jo, tajt lite när får ju det här. Och vantamål till timon i fyrstan. Det vill så säga åter emot instant så har där skåra 4 mål flera än vantavär eller det som möjligen så tajt här var väl till. Abbe mar 5 här första mål har där skåra och kvar är det här vantamål ju tar är det 8 där har skåra 3 flera en vantavär.
Ebbe Streymor, 13 mål. Og her ser jeg vidt, her skal man ha 1000 plass til vantamål. Her er nødt, der skårer vel flere enn der er her var altså der skårer flere enn de møveleggerne her var være til, kan vi si. Og NSOI 12 mål og tar litt ja, til 12 mål. Altså det vil si at her her var i mån til instant skårer det som tar å kunne råkne ut på møveleggerne her, ikke time. Så 12-12. Og så det noe som Vester, et lommal, og tar litt ja, til vantamal av tjej, og et lommal. Så at her, her er sånn som det skal være. Skala, tar og skola, nødt mal, og vantamal sier tutsje. Og så det kanskje ikke ordentlig rett kanskje at her skulle, jeg har vantat det lov, jeg synes hagri mun til det, men i god så er det distan og Rona vil ta låtar på at tveimlan halv og malen halv, ja. Og her brenner det der så, så det lukter jeg. Altså her er, hva sier jeg, skala, ja. Skala hever skåra nukje, da skulle jeg skåra tukje, samt instant. Og så er det attas, eller nummer tukje her, 8 mal, på 8 trus, og der skulle kanskje skåra 13 och skora där någon som säger alltså fem mål i distans som är på Jan igen så är det SG GV utslag och mål talvene. Ja, kommer vi till som vi plejer göra rymna kött kommer till målskyttarna det är flott inte så öjlande för vi syste vecka men näka flitas astö. Vi tar det kjøtt i kjøkkenen, og overast ligger så på et kletskarka og innudjemal, Sølve Vattenhemmer, Vichingur 8 mal, Stefan Radisalovic Hape 6 mal, Olof Bararsson, Vichingur 6 mal, Sebastian Lau Nilsen, 8-5 mal, Paul Kalsberg Skala, 4 mal, Mats Borsjers, Nulsje Vester, 4 mal, Clement Andersson Olsen, NSUI, 4 mal, og Andras Lava Olsen, Vichingur, 4 mal. Och Malstine, Potl Kletskar, 11, Olof Borarsson, 11, Sölve Vattnamar, 11, Åtne Fredriksberg, 12, och det ska undra mig om 8-24 komma. Tatt upp av första blåset, Rymilja, kött. Stefan Radosalovic, över 9, Johan Spjärstadvig, 9, Andreas Lava, 6, och Marius Kalint, Ertan Ape. Han är ibland av tjejmal och till något snäckt att du inte skårar så öjliga näckmal. Och så är det Sebastian Laube och tror jag tjejmal. Så kommer vi till distnar som färra igång detta vikskift i här. Och så färra vi till lycka tjej och bo på tippingarna. Och sårst, äldre och kärlek, tror jag rattar. Och det är... Och i minna läge. Och hva reike? Jo, i reike av skala. Skala og jeg bestremer jeg tippet ett tal. Og ut i Arjun har jeg tippet Janlæg. Og hvis jeg alltid tar man backlog. Hvis jeg bort i hæsset bare i tippen om, så har jeg fem. Men så lær spela klaver ikke. Nå, men let dere færa til tippingsna. Som det sådär, jag ser det fram sista isen så såg vi kort nästa distnär som komma, men vi hade också några distnär i tjugondomfärre och vi hade ätit så läs att Björn Drusje Vujcinkur är bestämmer på sex sätt spela lejardagen. Och här måste så fyllde vi till tjugondomfärre det fram hvis inte kommer ut med samma kipan och FSF. Här sandar där till att vara lejardagen och så hinner tjugondomfärre så fyllde lite sundag och tjugondomfärre att det är vidare. Men här kommer bara en vän och det är bara för gång. Vi har 8-3 Vujcinkur. Och jag såg Vujcinkur har haft undanvind och vi har 8-3 har haft en syndrom motvind här nu i systerna. Men det som kan utan att de anar det kan det här vara en avvarskan att vänjarskiftet är avvis. Ja, som vi skiljer så är det där det är nedsomständigt för utan som hjälpte oss framman undan så här är det nog inte några brödningar.
men kan det ge vara lite pift och så vägnar det inte stod jag det rock inte att att össer i skorskrin och i malen och tofta. Så det jag tycker inte ordet detta för att gå sig och betala sig så att här är det simpelt ett tvåtal. Du vuxinkur är till i som jag finns i näst bästa starten och vuxinkur är till i och i lötene som kan eller som är stidst att han har kommit in eller 60 men här var så absolut inte bra att sätta stid till här och i måter vi åter tror jag till nästa distrikt av vuxinkur är nämligen att heima vad i måter KU och det här är en sån lydel finala kan vi säga om det är så stadig är så 16 och måne så att typiskt två tal vill bli åter tror jag och Jeg bestremmer og på 36, vinner jeg bestremmer så bryter det plass om vi på 36, det litt jeg så mye var 4 i løtene. Men her vi natt på 36, tar han funnet fløye, at han har tilvandet byrjan, og det er enk og fred, og alt dette forskjellige, men tar han var latt seg opp fra nå, og til her han ser han stående 24, tar han vi kommende etter, få trusdig imot der jeg bestremmer. Så kan man så säga firmonen är ju ont han för stream nu att det här var på 6 och hemma vödle och här var stäise väl och hemma vödle här till så det tar vi alla dessa jaundester men tippen så fall var någon hon för 6 så tar vi rätt två tal. En så i ape här kommer att ape li allra helst fotler av Kjoss, alle det finke som sier her mot Bjottetrus, og det var en knutsante sier, kunne vi sier. Så at her har fyllt Kjoss og alle kjotten av Kjoss her, og det derfor inn til Rundavikar her. Hiven etter et NSU-li som ligger av synte tungt i sjånen i løtene, men her var etter min tidsje ganske, hva kan man sier, ja, borde ganske lia sin det bedre fire, og i mån til till att det här var att komma vi. Så jag tycker att NSOI vinner hända dess ner. Så här är det ett tal. Skala har bänt inte så länge sedan de möttes i Somali. Och ta vann HP akkurat. Och akkurat är som regel nog. Och jag tycker att HP-arna här var särskriften av vetsen och nu. Nu må jag ta till att få sig stiga kontorna och ta snacka om trusti. Fyri är få affärer alene och kanske som kunde färra undan dem. I mån till första plats kommer vi se att Johnny Hobby är längt väck som är. Men i mån till ja, besäkstid och vujtjen kanske inte så öjla längst. Och det här kunde därför affärer och det här må vara motivationen nu. Och jag tycker att jag har blivit man trött av att höra på år som kreppe och allt detta forskjelliga som kommer. Och källa var en ävd att det inte gångst som präster prädikar i Arnkappensyn börjar jag. Men himla att det där mötet en skala li som syster tvärdisnar som jag har sett där här var mense, spela väl. Och blir vi jag backa till dessen moder än så i härdarskap öjliga några chanser och i dessen moder i bestrej med den syster som tar spalt det var inte så öjliga nekv. Färdes när nu ju alla barn chatta om spel live. Vi tar det inte. En kan ta göra munnen chatta hemon. I var sant. Är det rymliga voiser oj att ha på vinner destin a skala. Så ett tvåtal här. Så är det destin Norsjö väster och KOI och här är som till kvantis vi tippar här KOI är favorit till ända destin här. Och ja, så det som jag också tittar är att vissa grupper är ganska annorlunda västern. Det är där vi vet att jag fyllt sig lite av nästan ödlom plats som är KVLI Peter. Och så är det på vissa man, det röjn man sig via ganska välja och våna att halta, att tilltäckna nolle så länge som möjligt. Eller också man skårar KVLI 1 eller 2 och jag vill halta det. Vi stäppar allt från ägt och det är inte så öjliga längst sedan att KV värre västra och så bombarderar en ölse västra som tror att det scenariet tycker inte att det här är en ölse i västerlevande vilja att inte komma för sig. Men det är väl inte i vad stod jag så att KV är rymliga grejer favoriter till att
artisten her. Vi kunne lykke kanskje eisen bare ikke at stiatalen i åren åren hette omfør her, og så kunne vi minnes her var distner i backhøyden, og så kunne vi sitte hver kant færre fram om ankran og alt dette forskjellige her. Tog i epistremeldømme, så vi tar nummer 5 og nummer 3. Her møtes jo her tve stiger måned. Vinner epistreme, så er det fremme for epistreme. Og kommer alle til litt en fjordblåse, tog igjen jo fra HAP, vinner så indist, og kommer på agency mot skala. Og så er det at det er vi NSOI, som etter at man vener på den syresvann, eller der som litt hiner med de grønne strikene, der får API av vidtjen. Det är öttast väl här att AP vid tjejstion vinner AP här så tar att det framför NSOI och så är det en ordentlig parster av sån här nyflytningar strunen. Så här är det avvis och spänningar och Norge Väster mot K och IT är väl ekvilliva samt om tar fåan äga på styrjord men det kommer att liva vid 8-9. Och för att så nyligen blir 8-3 skala ett mån till att bära i linje troplatister och mest sannolikt så få att här inte stig det här vägskiftet. Så detta var Asyntra och Tui som vi tagit på hjärsta. Det ligger öjlarna till för efter men vi är rätt sådana där en tjavan där viktigast att ta till urslutna och kanske få matkyttar och kört in till det vi har inte tro på att vi har haft öjla stötta Tui för att det distner lite ner till detta ska vara ute. Men det finner jag då till Tui. Hvordan vi gjør det her. Og det ligger, som sagt, akkurat ligger etter vi får at det kan skal vi sunne deg inn. Og så takker jeg for fire. Jeg har ditt lyttet jo. Takk.